Det känns orättvist att han alltid går och köper liksom hockeygrejer som ingenting, när det inte är saker till mig. Men nu skiftar makten. Du kan ju glömma din hockeyklubba och din födelsedag. Det är skor och kläder till henne. Det är inget snus till pappa. Du säger nej till mina skor, så säger jag nej till ditt snus. Att ha Elin som boss, det är ganska påfrestande. Det här, ja, det luktar lite uppror där inne faktiskt. Tonårsbossen, torsdag 20.00 på TV3.